Från nummer 295 av Lars Bäckman, Moderaterna, om genomströmningstider för jaktbrottsärenden avslutad. Kammaren behandlar nu statsrådet Anders Ygemans, svaret från statsrådet Anders Ygeman, Socialdemokraterna, på interpellation 300 av Mattias Bäckström Johansson, Sverigedemokraterna, om förutsättningarna för ny kärnkraft. Ordet går först till statsrådet. Varsågod. Herr talman. Mattias Bäckström Johansson har frågat mig om jag och regeringen avser verka för att ändra lagstiftningen för att underlätta för etableringen av ny kärnkraft. Vad gäller lagstiftning för etablering av nya reaktorer så regleras detta i miljöbalken enligt med proposition alliansregeringen lade fram 2010. Syftet med lagändringen var att möjliggöra ett kontrollerat generationsskifte av dagens reaktorer. Lagstiftningen gjorde det möjligt att ersätta en stängd reaktor på samma plats. Lagstiftningen slår också fast att nya reaktorer inte kommer att subventioneras. Dessa principer bekräftades senare i den partiövergripande energiuppgörelsen som slöts 2016. Och bland annat resulterade i att riksdagen antog ett mål om 100% förnybar elproduktion till år 2040. Men också slår fast att detta mål inte är ett stoppdatum som förbjuder kärnkraft. Jag konstaterar alltså att det sedan 2010 finns det inga legala hinder för en kraftproducent som önskar ersätta en äldre och utkänt reaktor med en ny. Tack. Ordet går till interpellanten Mattias Bäckström Johansson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Interpellationen har ställts med anledning av den situation som råder för kärnkraften i Sverige, där den har haft en högst tynande tillvaro under den rödgröna regeringen och där 4 av landets 10 reaktorer har stängts under de 2 mandatperioderna. Det här skiljer sig från den globala utvecklingen som vi kunnat se för kärnkraften, där den istället har ökat för varje enskilt år under motsvarande period, och där vi också kan se på andra sätt där regeringen har påverkat utvecklingen, exempelvis genom den första budgetproposition som man lade fram från regeringen här till riksdagen, så beordrar man Vattenfall att avbryta sitt arbete med ersättningsreaktorer. Sedan dess har ju riksdagen drivit igenom tillkännagivande om forskning för kärnkraft, vilket har resulterat i att regeringen i regleringsbrevet till Energimyndigheten har förtydligat att forskning och innovation ska kunna ske inom alla relevanta energislag, inklusive kärnkraft. Ändå så har vi inte kunnat se att någon sådan forskning har tagit fart, trots att det har funnits och finns ansökningar på området. Men problemet kring ny kärnkraft i Sverige under lång tid har varit det tankeförbud som fanns fram till en bit in på millennieskiftet. Men där det fortsatt är dagens lagstiftning som förhindrar utvecklingen och där staten har en avgörande roll med de bestämmelser som finns i miljöbalken. Och de problem som finns och som statsrådet redogör för, ja, det är att man begränsar det till de befintliga reaktorer som finns, både i antal och vad gäller vilka platser de får uppföras på. Det som också har hänt i närtid är att under det senaste året så har Vattenfall exempelvis inlett ett samarbete i Estland för att ta fram små modulära reaktorer. Reaktorer som är avsevärt mindre, lättare att föra upp och som skulle kunna placeras på fler platser. De har också fördelar att man kan serietillverka dem, där man någonstans kan hoppas på att man kan minska kostnaderna för att stärka konkurrenskraften och förmågan att kunna trycka undan fossilbaserad kraftproduktion runt om i världen. Det här samarbetet fördjupades nyligen och med en avsiktsförklaring där man från statligt håll nu huvudsakligen bidrar med detta arbete utomlands och inte i Sverige. Med den här utvecklingen och med de begränsningar som nu finns i lagstiftningen som interpellationen berör, så är ju någonstans frågan huruvida regeringen avser att förändra den obesvarad fortsatt. Det är en redogörelse från statsrådets sida om vad förutsättningarna är, men avser man att så att säga ändra och lucka upp det, eller är man nöjd med som det är idag, att det är i sådana fall ett tak på 10 reaktorer och de får bara uppföras på 3 platser? För då spelar det givetvis in på så sätt att man har ju, genom statens helägda bolag så kontrollerar man 70% av marknaden, och där man också då har gett för avsikt att Vattenfall ska inte arbeta vidare med ersättningsreaktorer. När intressenter dök upp för att köpa Ringhals 1, ja, då avvisades detta bestämt. Och vilket då inte möjliggjorde för någon annan aktör att kunna driva reaktorn vidare. Där begränsar ju möjligheterna avsevärt om någon vill uppföra eller bygga ny kärnkraft i Sverige. Och
Därför, herr talman, så vill jag återigen fråga statsrådet om regeringen avser att verka för att ändra lagstiftningen för att underlätta för etableringen av ny kärnkraft. Och oaktat om man avser att ändra lagstiftningen eller inte, så vill jag ändå fråga statsrådet om man från regeringens sida anser att det ska vara möjligt att förvärva möjligheten till uppförandet av ersättningsreaktorer från Vattenfall. Tack. Tack, statsrådet Anders Ygeman, Socialdemokraterna. Tack, fru talman. Jag ska väl ändå påpeka att den tillståndslagstiftning som eventuellt finns för reaktorer sorterar under miljöministern. Så vill man fråga detaljer i den delarna, då får ledamoten återkomma till miljöministern. Låt mig också säga att det finns några enstaka SMR-reaktorer i världen. Skulle någon vilja uppföra en sån reaktor i Sverige, så är det fullt möjligt ju med dagens gällande regelverk. Jag har inte uppfattat något sånt intresse. Jag har heller inte uppfattat något seriöst intresse, om man ser och hör vad ägaren säger, för att köpa de nedladdade reaktorerna i Sverige. Jag konstaterar också att det som Mattias Bäckström Johansson kallar för en ökning av kärnkraften i världen, det är ju i de reglerade, i de subventionerade delarna av världen. I de fria marknadsekonomierna så för ju kärnkraften en ganska tynande tillvaro. Och det beror ju inte på att de här länderna, de fria länderna, har en misogyn syn på kärnkraft. Tvärtom. Vi har antagligen de bästa ekonomiska förutsättningarna sedan kärnkraften startades i Sverige och driva kärnkraftverk i Sverige. Men kärnkraftens kostnadskurva har varit starkt stigande, medan alternativens kostnadskurva har varit starkt sjunkande. Och det är huvudskälen till att inte investeras i kärnkraft. Storbritannien tvingas man subventionera kärnkraften med 93 öre per kilowatt, eller priset till 93 öre per kilowatt, inte subventionera med 93 öre. Det var fel av mig. Annars har vi en del kärnkraft i Frankrike. Finland är väl 12 år försenade nu med sin reaktor. Sen är det Slovakien, det är Ukraina, det är Vitryssland, det är Kina, det är Indien. Och det är klart att det är ju inte länder som vi i övriga sammanhang ser som föredömen för energi- och klimatpolitik. Men återigen till huvudfrågan som Mattias Bäckström Johansson ställer. Ska det vara möjligt att uppföra ny kärnkraft i Sverige? Ja, och det har det varit sedan 2010. Finns det ett stort intresse från marknadens aktörer, internationella eller svenska, att göra det i Sverige? Nej. Beror det på att regeringen har hindrat forskning? Nej. Beror det på att regeringen har motarbetat detta? Nej. Utan det beror på kärnkraftens kostnadsutveckling. Skulle den ändras? Skulle vi få ett genomslag för SMR-reaktorer? Skulle fjärde generationens kärnkraftsteknik, trots att den då har hållit på i 20-30 år utan att få en genomslag, skulle den få genomslag? Ja, då tror jag att den här bilden kommer att ändras. Men fram tills dess så tror jag att det kommer att vara svårt för ny kärnkraft att klara sig ekonomiskt på en fri marknad. Och det står den som så önskar och som tycker motsatsen fritt att investera. Tack, Mattias Bäckström Johansson. Tack så mycket, herr talman. Och ja, det är ju en stark utveckling vi kan se kring små modulära reaktorer runt om i världen, där flera bedömare gör det troligt och möjligt att de kan vara i kommersiell drift inom så lite som inom en 10-årsperiod. Vi kan se hur vätgasinitiativ runt om i världen tilltar och där kärnkraften har möjlighet att komma till rätta genom att både kunna producera elvärme och vätgas för att kunna kombinera fler intäktsströmmar, vilket är något som andra energislag saknar möjlighet till. Här handlar det i sak inte om huruvida man ska subventionera eller på olika sätt blanda in kostnadsbilden. Det handlar om huruvida det ska vara möjligt att kunna tillgodogöra sig den här möjliga tekniken i Sverige så att det inte finns regulatoriska hinder. Och det gör det ju då. Statsrådet står återigen och upprepar saker som är ju direkt osanna. Det är inte fritt fram för vem som helst att bygga. Vi har en lagstiftning som begränsar till att det får finnas 10 reaktorer. De får finnas på 3 platser. I de andra kommunerna får du inte bygga någon ny kärnkraft. Du får inte bygga en 11:e. Det är inte fritt fram för vem som helst. Problemet är här att staten äger 7 utav de 10 reaktorerna. Men staten vill inte bygga ersättningsreaktorer. Staten har inte velat sälja de reaktorerna heller.
Och där någonstans så undrar jag hur statsrådet överhuvudtaget kan anse att det är en fri marknad när staten kontrollerar 70% av marknaden och inte har för avsikt att släppa in någon aktör på det utrymmet. I sådana fall så borde man ju rimligtvis vara beredd att se till att Vattenfall kan sälja de möjligheten till ersättningsreaktorer till de som vill uppföra dem. Men de har man ju sagt nej till. Och det är ju där någonstans det brister i att nej, det är inte en fri marknad. Det finns regulatoriska hinder och där regeringen inte är beredd att någonstans luckra upp det. Och det är ju trots att statsrådet har uttalat att han skulle ha en icke-religiös syn kring kärnkraften. Ja, uppenbarligen verkar det som att så inte är fallet. För här måste man hålla de här regulatoriska hinderna på plats mot kärnkraften för att då inte potentiellt kunna möjliggöra den teknikutveckling vi kan se som äger rum runt om i världen och som skulle kunna bidra i Sverige också. Och där så är ju frågan slutligen i sådana fall, herr talman, till statsrådet. Är det verkligen upp till marknaden att avgöra när staten kontrollerar 70% av marknaden? Är det att betrakta som en fri marknad som man kan verka på i sådana fall? Tack. Tack, statsrådet. Tack, fru talman. På den sista frågan, Mattias Bäckström Johansson, är svaret ja, såklart. Det är därför det har investerats. Är det 60 eller 80 miljarder kronor i ny energi sedan energiöverenskommelsen slöts? Den har bara inte investerats i kärnkraft. Och skälet är det inte regulatoriska hinder som Mattias Bäckström Johansson försöker göra gällande, utan det är kärnkraftens kostnadsutveckling. Sen får Mattias Bäckström Johansson nog konsultera protokollet. För jag sa att inte att det står var och en fritt fram och bygga ny kärnkraft. Och det tror jag inte ens Mattias Bäckström Johansson skulle önska den utvecklingen. Jag sa att det står var och en fritt att investera i ny kärnkraft. Och det är en helt annan sak. Ja, det stämmer. Man får inte bygga en reaktor i sitt radhus. Vi får inte bygga en ny reaktor i Mjölby. Utan vi har väl avgränsade platser. Och det är inget regulatoriskt hinder. Det är tvärtom underlättande för ny kärnkraft att komma på plats. För det finns ju alla tillstånd och regler. Om du skulle ta dig an projektet och bygga en reaktor på en helt ny plats, så är det ju en mycket stor utmaning med allt som skulle kunna krävas av säkerhet och tillståndsarbete för det. Men trots att vi har färdiga platser, trots att vi har flera aktörer i Sverige som driver kärnkraft, så finns det, så vitt jag vet, ingen som i dagsläget har yppat intresse av att investera i nya reaktorer i Sverige. Och det är inte unikt för Sverige, Mattias Bäckström Johansson. Den utvecklingen ser vi i vår omvärld. Nyligen drog sig en av Japans större energiägare ur ett kärnkraftsprojekt i Storbritannien. Trots enorma subventioner från den brittiska staten så klarade man inte att räkna hem kärnkraftsprojektet i Storbritannien. Motsvarande utveckling ser vi i andra länder. Undantaget är främst mycket kontrollerade ekonomier. Kina, Vitryssland, Slovakien. Sen vill jag avslutningsvis säga, eftersom jag faktiskt har en jag säga agnostisk syn på kärnkraft, icke-religiös är nog bättre, för att jag välkomnar utvecklingen i världen. Jag välkomnar att Sverige forskar på kärnkraft. Dock är jag inte riktigt lika imponerad som Mattias Bäckström Johansson över den utveckling som har skett de senaste 10 eller 20 åren. Och jag tror att det kommer bli tufft för den fjärde generationens kärnkraft. Till och med det mest positiva kärnkraftslandet i den fria världen, Frankrike, har ju börjat tveka om den fjärde generationens kärnkraft framöver. Och skulle det vara så att SMR-reaktorerna har den positiva utveckling som Mattias Bäckström Johansson hoppas på, ja, då har vi ju gott om tid på oss att fundera på det, om de då om 10 år som Mattias Bäckström Johansson slår igenom. Men kanske kan börja i så fall med att bygga en reaktor för att se om det går att få ekonomi och kraft i det på en marknadsekonomi. Tack. Slutanförande, Mattias Bäckström Johansson, Sverigedemokraterna. Tack så mycket, herr talman. Och inte investerat kärnkraft. Nej, det var så att så sent som 2012 så lämnade Vattenfall in en ansökan till Strålsäkerhetsmyndigheten om att få bygga ersättningsreaktorer i Ringhals. Något som var på gång. Ja, då klev regeringen in och beordrade bolaget att avbryta det arbetet. Så att det statliga bolaget skulle inte vara verksam att investera i kärnkraft. Och det är klart att det är ett regulatoriskt hinder. Man får bygga det på 3 platser.
Det är inte kanske ens säkert att det finns ett behov utav effekt i de delarna i nätet, och vilket då påverkar ju också viljan och om det är intressant att investera i det. Det skulle inte vara tänkbart för någon annan näring eller för i någon bransch att man säger att det är bara på de här platserna man får bygga och begränsa det till en väldigt, väldigt liten andel utav landet. Det är ju 2% det handlar om i sak. Och det är ju kraftproduktion som kan uppföras över hela stora delar av landet också. Så att givetvis så är det så att det inte är fritt fram bara för man öppnar för det miljöbalken. Det är kärntekniklagen som reglerar förutsättningarna för de här kärntekniska anläggningarna som ställer krav på den verksamhetsutövaren. Jag tror och Sverigedemokraterna tror att det här hade varit välkommet, att man signalerar att det är öppet och fritt för att kunna investera i kärnkraft i Sverige. Det är beklagligt att det här ska ske utomlands, att Vattenfall deltar utanför Sveriges gräns i arbete för att ta fram små modulära reaktorer. Det här borde kunna ske i Sverige istället. Och där vi hade kunnat bidra till utvecklingen av små modulära reaktorer, vilket skulle ha en avgörande betydelse globalt för att kunna minska det fossila beroendet. Och här är då reglerat ett stort hinder när 70% av marknaden, eller potentiellt de nya reaktorer som kan byggas, kontrolleras utav staten som inte vill investera i anläggningarna och som inte vill sälja dem vidare. Och här är då det första viktiga steget att ta bort de här regulatoriska hindren. Tack. Tack. Slutanförande, statsrådet Anders Ygeman, Socialdemokraterna. Tack. Fru talman, jag blir inte riktigt klar på Mattias Bäckströms Johanssons syn på Vattenfall. I ena handen påstår han att de är kärnkraftskritiska och lägger en våt filt över kärnkraftsutvecklingen. Och andra handen ser han som ett föredöme för att de forskar fram nya reaktorer med olika samarbetspartner. Jag tror man måste bestämma fot där. Min bild är att Vattenfall har ett stort mått av frihet och att de agerar på marknadsmässig grund på de marknader de är verksamma på, och att de ska fortsätta vara så. Sen är det inte alls unikt för kärnkraften att man har olika platser utpekade för sig. Precis så ser det ut på vindkraftsområdet. Vi har vindkraftsplaner som pekar ut de bästa vindkraftslägen i landet, och stora områden i Sverige är stängda för vindkraft. Jag tror vi har 10 olika riksintressen som förhindrar kärnkraft på en väldigt stor del av Sveriges yta. Och så ser det naturligtvis ut för vattenkraften. Det är många älvar som är stängda för vattenkraft. Och det finns ett antal viktiga miljöbegränsningar för vattenkraften också. Och det kan man väl kalla regulatoriska hinder, men så ser det ut när man ska få olika intressen och samsas i både energipolitiken och miljöpolitiken. Och jag konstaterar avslutningsvis att det inte är så att det finns ett intresse från marknaden som har blockerats av regulatoriska hinder. Utan det är fritt fram att investera i kärnkraft i Sverige. Det går att bygga kärnkraft i Sverige. Det går att ersätta befintliga reaktorer med ny kärnkraft i Sverige. Det senare tror jag är det som är mest intressant för marknaden. Det tidigare, de två, tror jag är minst intressant för marknaden. Men det kan komma att ändras. Och det öppna regelverket finns där på plats. Tack. Debatt.